lite rejält spadtag här. Ja. Och där ska vi lägga första sandtaget. Per Bolund tog ett första spadtag för ETC:s klimatpositiva hus i Västerås. Men vad innebär egentligen ett klimatpositivt byggande? Ett klimatpositivt byggande strävar mot att minimera egentligen vår klimatpåverkan i byggprocessen. För byggbranschen står för ungefär 40% av alla koldioxidutsläpp. Och det är hus som är byggda av sådana material som lagrar koldioxid faktiskt. Det här är det mest intressanta projektet som jag har varit med om någonsin. För de här energieffektiva husen, där tittar man inte så mycket på vad man använder för material. Men de här husen, de är faktiskt koldioxidfällor. Husen skapar inte utsläpp som förstör vår planet. De gör tvärtom. Skapar en ren energi och lagrar koldioxid. Just det, hållbart byggande är ju på frammarsch i hela branschen. Jag har inte hört talas om projekt som kanske går riktigt så långt. Husen är byggda av trä, inte av träfasader på betongstomme. Till och med isoleringen i väggarna är gjort av träull. Trä lagrar nämligen koldioxid. Man har jobbat väldigt brett vad gäller hållbarhet från en väldigt liten skala där man har kollat på hur man tar tillvara på sitt matavfall till liksom den väldigt stora bilden av vad har vi för konstruktionsmaterial, hur tar vi tillvara på solenergin, vad har vi för ytmaterial invändigt, vad målar vi med för färg och så vidare. Väggarna målas med lerfärg. Balkongerna är stora för att man ska kunna odla. Hyresgästerna får tillgång till elbilar. Om så är möjligt fraktas byggmaterial med tåg. Ett stort ventilationssystem återvinner 90% av värmen. Vi försöker producera vår egen el i så stor utsträckning som möjligt. Och såklart sen rannsaka oss själva, mer i minsta detalj. Hur lite plast kan vi använda i bygget? Hur kan vi ha så lite påverkan som möjligt vad gäller grundläggning, vad gäller bjälklagskonstruktion och så vidare. Här ser du spaden som vi gjorde första spadtaget med i Västerås. Nu ska den här vandra runt i Sverige i stad efter stad och ta de första spadtagen i några år. Och sen ska den ner i grönsakslandet.